pratar om ekonomiskt oberoende när man är 40. och det är Erik här som har suttit och berättat. Vi kanske ska bara berätta vad du jobbar med. för något. Jag jobbar som en teknisk säljare. idag. Trivs du på jobbet? Ja. ja så det är inte det så att du sitter och bara räknar dagarna och vill byta jobb? Nej, precis. Vi, det är inte Det som är nej, det. Nej. Nej. Nu har du suttit här bredvid, Egil, och lyssnat. Mm. Och jag sa just, innan vi gick till reklam här att du har mött människor som har haft de här drömmarna och som har uppnått de här målen. Mm. Vad händer sen med dem du har mött? Det har ju sett ut olika ut i olika tidsperioder. Jag tycker Det här som kommer nu med det här ekonomiska oberoendet det är ju en väldigt så här trend som har pågått kanske nu i två, tre års tid. Man ser det i tidningarna kommer hela tiden. Så blir det ekonomiskt oberoende. Följ fem punkter. och så här. Tidigare handlade det mer om att man ändrade system så man kunde ta ut tjänstepensioner och människor kunde sluta kanske innan 50, vetar de som kunde sluta och fick komma åt sina pensioner, hade speciella avtal och så. Och där blev det ju inte alltid så lyckat. Där fanns ju inte den planen som Erik berättade om, liksom där du verkligen har tänkt igenom det. Utan Det var bara skönt att vara ledig, så folk åkte iväg och, och det blev inte lyckat. Det är många som berättar att det blev olidligt. man hamnade i depressioner och Varför nedstämdhet. Och, nej, det fanns ingenting att göra. Det blev, det blev, blev monotont alltihopa. Mm. Och en del blev det ju alldeles för mycket förtäring av, av alkohol. Så det är ju ganska många som fick åka till Sverige och avgifta sig och, och så där. Jag på relativt många då, mm. 10-15 år sedan. Fast, har ni tänkt att liksom bara åka till såna här öar och bara bo där och leva på kokosnötter och så? Är det det som är meningen? Nej, det är, för oss är det ju inte det. Utan vi ser mer att vi ska få mer balans i livet, kanske fortsätta jobba på mm. deltid men kunna... Kvar kanske där ni bor? Ja, absolut. Mm. Men kunna lägga mer tid på egna intressen och mm. hobbys och familj. Och... Möter du det så att det känns som en evighetslång Arbetsliv där, som en tunnel där man inte känner att man kommer ur? Oh, ja... Men, men jag tror lite så här att... Eh, Erik, jag, jag tänker, det här kan man ju jämföra väldigt mycket med träning att vidmakthålla. Du har ju ett väldigt bestämt program. Du sätter upp korta mål och du det är, antar du att det hela tiden är någon sorts utvärdering. Mm. Hur ja, är det här? Va? Naturligtvis fin, finns den grundplanen eh, i botten. Va? Då, tror jag, då, då kan man ju hantera eh, situationen. Men det är ju tveksamt den dagen du har uppnått dina mål om du kommer att sluta. Mm. för Då tror jag att det har blivit ett sånt beteende. Mm. så Du kommer nog fortsätta med det sparande, kanske inte som idag men Det blir mm. säkert på något annat sätt för det något tom... krävs en viss personlighet tror jag, för att kunna göra det här. Mm. Tomheten som du beskrev när du hade pluggat och satt upp målet. Sen ska jag börja jobba med det mm. jag vill. Och sådär. Mm. Det är ju lite grann, vad är det som händer när man kommer till det där målet som man tror är... Liksom, det, då ska det man är, bli det, det är, jag tror att Man tappar delvis meningen. Mm. Det för många blir det liksom att man kan inte kan hitta något meningsfullt. Jag menar, vi kan tycka vad vi vill om våra jobb, men de fyller ju alltid en, en mening. De fyller ju liksom en funktion av att vi får träffa människor, vi får arbetskamrater. Vi får en gång i månaden en belöning för det här. Och vi, det blir ju mer att vi jobbar tillsammans. Den här Gruppen jag träffade de var ju väldigt... Ja, de kunde ju vara par, men de var ju ofta väldigt ensamma i, i sin situation och, och tappade ju sitt sociala nätverk som de hade haft under tiden de hade varit yrkesaktiva. Jag tänker, Jag Det måste ni också ha tänkt igenom. Och pratat om. Ja, det, det gör vi. Och det är en utmaning i sig, tror jag. Just det här med att Om vi skulle sluta jobba helt, att man blir socialt isolerad. Mm. Men för oss, så, då vill vi fokusera på våra hobbys och kanske starta verksamheter inom mm. det vi brinner för. det här pratar ni om, vad som kan hända. Ja, det gör mm. vi, mm. och diskuterar igenom. Det, och... det här frihetslängtan mm. som du är kopplad till, eller mm. oberoende och frihet mm. Men det finns ju en sån stark trend tycker jag, i vårt samhälle att vi ska vara oberoende. Det finns när det gäller relationer. När man jobbar mycket med singlar och unga par som ska träffas så är, finns det ju idag en väldigt sån stark trend att man, okay, man ska leva tillsammans, men man ska också ha sitt eget liv. Och Det där tror jag... Vi, vi driver en sån här linje. Vi ska klara oss själva, vi ska ha våra egna jobb, vi ska eh, ha vår egen ekonomi. Vi driver väldigt mycket... Eller det drivs en sån linje tycker jag i hela samhället. Eh, att inte vara beroende. Det är ju att Beroende ses som någonting nästan dåligt, att vara beroende av saker. Oberoende är mycket bättre på det sättet. Så Det tror jag också ingår. Lite i den här trenden som finns nu, liksom också, att man ska inte vara ekonomiskt beroende. För Är man ekonomiskt beroende, så blir friheten begränsad. Mm. Är det så? Då? Mm. kan vara så. Det är ju inte alltid det är på det sättet, men det skulle ju kunna vara på det. sättet. Det är ju intressant. Känner du igen det här, att man, det finns en rädsla av beroende? Mm. Egentligen är det kanske människor, Det är viktigt att vara beroende av för man. Det mm. liksom är ju en grupp som hänger ihop. Mm. Men det blir ju... Är man ekonomiskt beroende, man måste gå till sitt arbete 8 mm. 5 för att få ihop vardagsekonomin, då kan ju det begränsa tiden du kan lägga på andra saker. Så det är det som lockar för oss att vi kan bli mer oberoende från förvärvsarbetet. En del kanske, det kanske ni redan har mött, blir provocerade för att slutar man jobba och inte betalar skatt mm. i den utsträckning man har gjort tidigare. Mm. Då bidrar man heller inte till välfärden och Nej, precis. Hur möter du sådana frågor? Ja, där tänker vi att våra, då får vi mer tid om vi slutar arbeta på det vanliga ja. arbetet så får vi mer tid att fokusera på intressen och hobby som vi verkligen brinner för. Och förhoppningen är att vi i så fall ska kunna starta verksamheter mm. inom de områdena. Och och då kommer till... vi tjäna pengar på det och göra vinst och ja, kunna okay. betala skatt. Ja. Sen finns det ju risk, som vi har pratat om, dels det här sociala. naturligtvis. Mm. Men Det kan ju också handla att hamna också vid sidan om. Därför jag menar, De flesta kanske går till sina jobb, de är upptagna dagtid. Och Det ser man ju både på de som inte jobbar längre, och så där, att det finns en isolering. Nu är det ju två i alla fall som mm. gör det här, va? men det finns också en isoleringsrisk i det här att man blir för självgående och man inte riktigt finns med i det som sker. Liksom. Sen kan man ju ersätta det som du säger med hobbies eller man kan utveckla liksom, eh, sociala på många olika sätt. Men, men för, vad, vad fyller drömmar för funktion i våra liv? För jag menar, Det är inte säkert att man uppfyller de där drömmarna, men de, de finns ju där längst vägen. Ja. men jag tänker att Drömmar är ju målskapande. På något sätt. Mm. Önskningar hur mm. vi skulle vilja ha det vad som skulle kännas bra och, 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 och så vidare. Va? Mm. Hur vanligt är det, att när man kommer till det där målet att man uppnår tomhet istället för att bara känna wow och så vilar man i det här tillståndet? Jag tror man kan vila ett tag. Mm. Men det här är ju lite samma sak som många tänker när de går i pension. Det ska bli jätteskönt. När jag har jobbat i så jättemånga mm. år, och äntligen. Mm. nu. Och så är det ju jätteskönt att istället för kunna gå upp, sex på morgonen, går upp åtta, nio och så här. Och Det har vi sett i studier som har varit med och gjort. också här att Det är bra en månad, två, tre, fyra månader men så kryper det på nån liksom, nedstämdhet, tomhet. Man har inte riktigt värdet. Eh, man... Men det kan ju bero på omgivningen. För jag tänker, Det låter nästan lite som en protest mot ett arbetsliv som är, som är hela livet. Ja, eller som tar så stor del av vardagen i alla fall. Mm. Mm. Så att man kan få mer balans. Mm. Men vi har ju, det, det är ju en attitydförändring. För jag menar, Det har ju varit, liksom, det har ju varit status i att ha ett jobb, mm. och är det fortfarande. naturligtvis. Det finns ett status att ha ett jobb och ha en fast inkomst. Men här växer det ju fram en ny inriktning. Liksom, där får en status utan att jobba. Mm. Och status är att vara fri, känna sig ja. fri? Mm. Mm. Spännande! Mm. Vi får se hur det går. Ja. Tack båda två för att ni kom hit. Egel är tillbaka snart igen.